Ja, hej. Jag har varit och hoppat lite. Och 2 saker jag hoppade inte här. Och de ser en ICA-affär och det är till våra mat. Jag har kvittot. Här. Jag ska bara hitta det så. Här har jag kvittot. Och allt blev 139 kronor. Ja. Pralin. Ja, vi kan börja med det första. Och det första var jag köpte denna. Jag kan visa er, ni som inte vet vad det är. Och som vill veta. Det är först sån här på här. Så, och sen så är det typ en klock till. Och då kan man öppna den eller så, jo, man måste öppna den. Nu ska jag bara se om jag kan få ut den. Och så är det, ser det ut så här i. Så ska jag bara få upp den här då. Och så ser de ut. Så är det typ choklad i. Jag ska bara ta bort mitt hår. Så. Så ser den ut då. Den här burken kommer jag använda sen när det här är slut. Och det kostade 26,95. Där uppe 26,95. Sen så är det jag köpte 2 sådana små. Den är inte så stor. Den är 40 gram. Det står där nere. Jag får köpa denna. Och den är också 40 gram. Och egentligen så äter inte jag cheesen onion, alltså sour cream. Men det var ju typ den enda såsen nu. Och den här kostar 8 kronor. Och sen var det rabatt. 5,90. Ja, det är det. Ja. 5,90 var det rabatt på denna. Och sen denna kostar 8 kronor. Så behövde jag nya tuggummin till skolan. Då köpte jag 2 och då var det typ 2 för de här kostar 14 styck. Det var rabatt. Och så tog de 3,90 och först så är det då lakrits och sen så är det fruit flavoring med de köpa fler när jag är på Åre. Och sen köpte jag Frida. Och så är det typ ett öppna.
Och ni får se. Och anledningen till varför jag köpte den var för att här. Där Justin Bieber. Och så är det foto på honom och så fick man med sig ett armband. Fick ju öppna och se det. Så får ni se det. Det är så spännande. Åh, vad fint. Det är jättefint. Jag får se om jag kan rädda att ni ser det också. Så ser det. Nu är det typ orkan. Det är jättefint. Ja. Sen så står det kolasås och maränger och så. Och det är det som är där nere och det kan jag ta upp. Egentligen så skulle jag varit och shoppat underkläder. Men det blev inga idag. Det får jag typ göra imorgon eller något. Jag kan göra det imorgon medan jag väntar på att Karl ska sluta. Nej, Niat menar jag. Så kan jag ju shoppa underkläder. Han slutar 3. Så det kan jag göra med och jag sätter 10 tack. Skitkul. Jag försöker få på mig armbandet. Men nu ska jag gå ner till mamma. Så får hon göra så jag hoppas att det går bra. Hejdå.